Straffavgörande i torsdags mellan de här två. En ny jämn kamp att förvänta sig mellan Linköping och Djurgården. Ställningskriget fortsätter. Ruka Toko, vilken passning! Hjalmarsson och ett halvvolley manér. Blom. Han får fram den till Toko där. Ruka Toko till Hjalmarsson och Blom på returen! Om man lyckas till slut, överlista Ida Boman. 94% allt som allt förra säsongen. Toppmålvakt då, oj oj oj, Hjalmarsson. Hon hittar över och Haruka Toko. Hon presenterar sig i målväg den här säsongen. Gör det här och nu till 2-0 Linköping. Boxplay. Vi får se om Linköping lyckas ändra på det ytterst nära, och den pucken är las och den pucken är i mål. Jätteläcker passning, Lova Blom. Och det är straffslag att vänta. Kapten Hjalmarsson. 26-åriga Sara Hjalmarsson i stolpen. Måndagsfajten ifrån Saab Arena bjöd på fin underhållning. Det blir Linköping som kommer ut på topp. Seger nummer 3 för säsongen.